spränga Västerbron. I helvete heller. Virus, säsong 2, inläst av Disa Östrand. Innan Amanda lyckas komma ihåg hur man gör när man andas har Nick lyckats öppna 4 kartonger sprängdeg och öst ut en stor mängd, knappt 2 decimeter långa runda stavar på asfalten. Hon kan inte ta in det han just sagt. Spränga Västerbron. Hon och han. Ska hon spränga Stockholms, kanske Sveriges mest kända bro? I helvete heller. Virus, en andlöst spännande domedagsthriller som utspelar sig under några stekheta dagar i ett Stockholm som fullständigt fallit sönder. Säsong 2 släpps i januari 2017, bara på Storytel.